Under lektionen förra veckan hade vi ett tal som handlade om en minsta kvadratanpassning och hur den kan utföras analytiskt. Det var talet som heter 6.9, minsta kvadratmetoden, och där beskriver vi att vi har ett experiment där vi har samlat in mätdata från en kondensator och söker efter en minsta kvadratanpassning för en kurva som ska beskriva de här mätpunkterna. Och hur gör vi detta? Först, vad handlar det om? Vi har alltså en kondensator som består av två kondensatorplattor. Och de här två plattorna har en viss area A och ett visst avstånd D ifrån varandra. Och det som vi experimentellt varierade, det var just avståndet mellan de här plattorna, avstånd D. Så avstånd D varieras. Vi mäter kapacitansen. Och får då en serie av mätpunkter. Där vi har avstånden DI och kapacitansen CI. I, låt oss säga att vi har 10 mätpunkter. Det betyder I löper från 1 till 10 här. Om vi tittar på en sån typisk mätning så kan de här mätpunkterna kanske ligga så här. Ju större avstånd vi har, desto mindre kapacitans kommer vi mäta. Och då kan vi leta efter en kurva som går genom de här punkterna. Och det finns olika sätt av kurvor som man kunde tänka sig, en rak linje till exempel, eller den här kurvan. Med facit i handen så kan vi säga att teorin beskriver kapacitansen av en sån kondensator som epsilon 0, epsilon r gånger a genom d, där a är arean hos kondensatorplattorna och d är vårt avstånd. Och det betyder att vi kan sammanfatta alla de här sakerna som vi inte ändrar, alltså våra konstanta epsilon 0, epsilon r och a som en konstant k som beskriver allt detta. Och så har vi alltså en funktion som ser ut så här, k gånger 1 genom d. Jag har tagit fram lite sådana mätpunkter och de kan alltså, en sekund, de kan se ut så här. Ungefär som de som är ritade här. Så vi har en tabell över mätpunkter här och inritat i en graf ser de ut så här. Vår teoretiska funktion har jag också skrivit in här. K gånger 1 genom x. X är alltså vårt d, det är x-axeln här, och y är vår kapacitans. Om vi ritar in den här kurvan så ser vi hur den ser ut, matematiskt korrekt, analytiskt. Och då kan vi nu ändra vårt k-värde här och se hur kurvorna skulle se ut för olika värden av k. Och så kan vi fråga, jo, vilken av de här kurvorna är den som passar bäst? Vilket k-värde är det som passar bäst? Och för att göra det så beräknar vi avstånden mellan våra mätpunkter och kurvan som vi har teoretiskt tagit fram. Avståndet mellan mätpunkterna och kurvan får vi som ett delta C i för varje mätpunkt, som då är det uppmätta värdet minus det som vår funktion spottar ut för ett visst värde av k. Det betyder minus C av
di för det avståndet som motsvarar vår mätpunkt C. Så första punkten, då tar vi det uträknade värdet för den första punkten minus det faktiskt observerade värdet för den första punkten och så vidare. Problemet är att det här är ett reellt tal som kan vara både positivt och negativt. Men vi vill ha någonting som är bara positivt. Det betyder att oavsett om, det är, om mätpunkten ligger under eller ovanför kurvan så ska den ingå i vår summa och det ska inte finnas en chans att fel som ligger ovanför och under oberoende var de är kan slå ut varandra. Och vi kunde ta absolutvärdet men ett matematiskt bättre sätt här som ni kommer att se snart är om vi bara kvadrerar våra fel. Så om vi tar istället delta ci kvadrat så är det ju ci minus c av di i kvadrat. Det här är det som vi kallar för felkvadraten. Och de är alltid positiva eller noll. Så. Nu vill vi summera över alla mätpunkter. Så det betyder att vi tar en summa över alla våra mätpunkter i lika med 1 till n av de här delta ci i kvadrat. Och låt oss se hur det ser ut. Om vi tittar på vårt exempel här så har vi faktiskt den här summan här. Och just nu är det 12 000 någonting. Jag kan ändra k-värdet genom att ändra på den här sliderpositionen som vi gjorde tidigare. Och vi ser om jag är här uppe någonstans. Nu har vi 110 000 i summan här för ett k-värde på 700. Och om jag går till den andra sidan, här nere har vi minus 120 000. Så 100 000, 300 000, 200 000 här och minus, också plus 100 000 här. Om vi lägger under har vi ett positivt värde, om vi lägger ovanför har vi också ett positivt värde. Nu kan vi kolla, här har vi någonting, här har vi 11 000. Här har vi 7 000. Här har vi 3228, 2973 för k lika med 440. Om vi går till k lika med 430 här så har vi 3028. Så 2973 är det lägsta värdet som vi empiriskt kan hitta genom att manuellt variera k-värdet här i det här exemplet. Det är inte så vi gör en kurvanpassning normalt att vi manuellt ändrar de här parametrarna och ser när vi får den minsta summan. Så finns det ett annat sätt att göra. Och då tittar vi tillbaka på det här och skriver ut vad det här egentligen betyder. Det här är faktiskt summan över i lika med 1 till n av delta ci i kvadrat, men det var ju faktiskt våra ci minus c av di i kvadrat. Men vår funktion c, det var k gånger 1 genom d. Så det är samma som summan av i lika med 1 till n ci minus k gånger 1 genom di i kvadrat. Och det här är faktiskt en funktion i k. För varje k får vi ett annat värde på den här funktionen. Vi kan sätta in vilket k som helst, ta den här summan och få ut ett nytt värde. Och vi letar nu alltså efter ett minimum av funktionen s av k.
Och hur var det? Ett minimum? Det är ett extremum. Och i en extrempunkt, då är första derivatan av en funktion lika med noll. Det gäller just i den här pilriktningen, det gäller inte nödvändigtvis i den andra pilriktningen. Framför allt är inte alla extremvärden automatiskt minimivärden. Men om vi lyckas hitta den här första derivatan till den här funktionen och bestämma den här första derivatans nollpunkt, då har vi i alla fall en chans att det kunde vara det optimala k-värdet. Så låt oss kolla vad som händer och hur vi kan derivera det här. Så det vi letar alltså efter är dk av s av k ska vara 0. Men vad är den första derivatan av s av k? Jo, det är den första derivatan i k av summan i lika med 1 till n ci minus k gånger 1 genom di i kvadrat. En derivata av en summa är samma som summan av derivatorna. Och det betyder att vi kan dra in deriveringen i själva summeringen här. Och då står det att vi letar efter summan i lika med 1 till n av dk av ci minus k gånger 1 genom di i kvadrat. Och här kan vi nu använda kedjeregeln, yttre derivatan gånger inre derivatan. Det är alltså minus summan i till, från 1 till n först. Yttre derivatan är 2 gånger den här parentesen. Det är alltså 2 gånger ci minus k gånger 1 genom di gånger den inre derivatan. Den inre derivatan är minus 1 genom di. Och vi kan multiplicera ut det här och då står det att det är summa i lika med 1 till n av 2 gånger minus 1 genom di minus k, så det blir k gånger 1 genom di kvadrat minus ci delat på di. Det är en summa av summor. Det betyder att vi kan dela upp det här till 2 summor också och då står det att det är summa i lika med 1 till n av 2 gånger k gånger 1 genom di kvadrat minus summan i lika med 1 till n av 2 gånger ci genom di. Vi kan dra alla konstanta termer framför summan, utanför summationen, och då får vi att det är 2 gånger k gånger summa i lika med 1 till n, 1 genom di kvadrat, minus 2 gånger summa i lika med 1 till n av ci genom di, alltså vår uppmätta kapacitanser delat på motsvarande avstånd. Och här har vi summan av alla avståndskvadrat. Och detta ska vara, eftersom vi letar efter nollan, hela summan ska vara noll, hela de här 2 summorna. Och det betyder att vi kan dra ut den här till den andra sidan. Och då står det faktiskt att 2k gånger summa i lika med 1 till n, 1 genom di kvadrat, är lika med 2 gånger summa ci genom di i lika med 1 till n. Tvåorna kan tas bort, de tar ut varandra och så tar vi
och flytta den här summan till höger sidan. Och då står det faktiskt påståendet att K som vi söker är lika med summan av CI genom DI delat på summan av vår genom DI kvadrat. Det betyder vi får ett K-värde som minimerar, nej, som extremerar vår ursprungliga felsumma, felkvadratsumman, genom att summera kvoten av kapacitansen delat med avståndsvärdet och dela det hela genom summan av alla våra DI-kvadrat. Om vi tittar vad vi då får ut i vårt exempel, så ser vi att summan över alla täljarsumman här, summan av alla u genom x, alla våra mätpunkter, det är 677 ungefär, 676,9. Och i nämnaren får vi summan av 1 genom xi kvadrat och det är 1,55. Och om vi delar då täljer genom nämnare så får vi ett värde för k som är 436,8. Så vårt empiriska värde var 440 som optimala värdet. 436,78 sägs är den optimala värdet för k. Vi kan inte gå dit eftersom jag har bara steg på 10 här på den här slidern. Men det är alltså intressant att för den här uppgiften så kan vi faktiskt få ett uttryck som bara består av de här två summorna som vi kan räkna ut och så får vi faktiskt den optimala anpassningsparametern. Det gäller absolut inte alla funktioner som vi vill anpassa med en minsta kvadratfunktion. Oftast måste vi lösa en matrisekvation istället, speciellt om vi har flera parametrar som vi ska minimera av. Då har vi flera partiella derivater också. Men i det här fallet har vi en parameter, en partiell derivata som vi ska nollställa och då får vi den här enkla lösningen.